En ny programvara har revolutionerat den lokala livsmedelsmarknaden i Frankrike sedan 2010. Grundaren Ludovic du Beaurepaire var programmerare och hans svärföräldrar var bönder. Han konstaterade att internet kan hjälpa människor som arbetar på lokala marknader och skapade Panier Local, den lokala matkassen. I början fokuserade man på onlinebeställningar med programvaran. Idag är den ett gediget verktyg för små och medelstora företag så att de kan organisera sin administration, logistik och handel. Dessutom är alla dessa tjänster prisvärda och skräddarsydda för små livsmedelstillverkare och företag. Professionell kvalitet för lite pengar. Förutom de enskilda kunderna erbjuder Panier Local även jordbruksföreningar och grupper av livsmedelsproducenter möjligheten att dela kostnaderna och använda programvaran genom ett månadsabonnemang. Monchi Bio är en av dessa kunder och de uppskattar det omfattande personliga stödet vid användningen av programmet. Ludovics team försöker tillfredsställa varje kund genom att kontinuerligt utveckla programvaran. Varje kund installerar programvaran på sin egen hemsida och kan därmed erbjuda onlinebeställningar i en virtuell butik. Detta möjliggör nya direkta kontakter mellan producenter och konsumenter och kan spara avgaser och matavfall, då produktionen alltid är exakt anpassad till de verkliga behoven. Administrationsprogramvaran förenklar alla administrativa uppgifter, skapar nya gårdsaktiviteter och öppnar nya marknader. Från gården till bordet via internet. Detta är kännetecknet för Panier Local.